Då hade de ingenting. Men tillbaka med stor uppskattning. Under en lite nervös och ryckig inledning var det Norrköping som tog det allt fastare i greppet. Mattias Graven, närmast en avslutning där. En av få. Christian Bergström och ny Norrköpingshörna som för detta djurgårdaren Kliber Sarenpe nästan på läget. Mikael Borgqvist och Charbel Thoma för Djurgården. Niklas Rask, ny från Örebro. Via lagkapten Stefan Alvén. Och Lukas Nilsson som med en tunnel frispelar just Rask. Är det 1-0 till hemmalaget efter en halvtimme spel. Niklas Rask. Och nu flyttar Djurgården upp spelet. Toma in till Fredrik Dahlström och 2-0 inom loppet av 3 minuter. Fredrik Dahlström. Och framförallt så måste vi våga kliva närmare dem. Djurgårdsspelarna styr allt för mycket och vi ligger för passiva med alldeles för stora avstånd till dem. Men ett Djurgården med starkt självförtroende fortsatte att ta initiativet. Och efter en timme spel var det Lukas Nilssons tur. Ja, det var Jon Persson som stod ett underbart inlägg in. Och det gick inte att missa. Jag såg ju bort i klykan var rätt uppe. Alltså. Bara sätta dit dem. När man får ett mål, då känner man att man har det liksom med sig hela tiden. Så då kan man liksom kliva fram lite mer. Så det var skönt att vi fick första målet. Det är viktigt den här matchen. Norrköping hade visserligen reduceringsmöjligheter. Jonas Wallerstedt, ribban ifrån. Jonas Bjurström kan avancera och ladda. Magnus Lindblad, säkert med Djurgårdsmålet. Mattias Flodström, allsvensk debutant, målgörare från Åtvidaberg mot Patricio Cisternas, stark i hemmaförsvaret. Och nykomlingen i Djurgården höll nollan i premiären. Ja, jag tror att målet, både 1 och 2-0 där, vänder mycket. Men samtidigt som vi som kollektiv är ju allt för dåligt. Djurgården här ser ju långt över oss efter vart och får kampen in i det mönster den vill ha. Vi är ju verkligen bra fram eller bakom. En tung start för Norrköping, men Djurgårdens Lukas Nilsson, en god symbol för inställningen och viljan. Rättvis Djurgårdsseger inför 11 500 åskådare. Känslan här inför allt folk? Ja, det är helt otroligt. Alltså. Man bars fram, kan jag säga. När Trelleborgsmålvakten Daniel Andersson, Micke Andersson, som